Hej och välkomna till veckans UTK. Mitt namn är Joel Tingvall och jag jobbar här som tennistränare. Veckans tema är retur av serv och då ska vi kolla lite närmare på fotställningen. När man returnerar en serv så gäller det att hitta en position i banan som man känner sig trygg och bekväm med så att man hinner jobba fram i banan. Därför passar det väldigt bra att stå en bit bakom baslinjen. När vi returnerar serven så ska vi göra ett splitstep när motståndaren träffar sin serv så att vi kan ta steget mot bollen och jobba in i banan. Man hinner ofta inte med en lång baksving, så i de här övningarna vi kör nu så kommer vi jobba på att korta ner vår baksving. Okej, Filip, då vill jag att du tänker på först splitstep och sen förberedelsen, kort förberedelse, och sen så slår du bollen. Steget kommer att falla samman med att du slår slaget. Ja, vissa. Ja, precis. Nu kommer jag kasta några bollar ner i banan där min elev kommer att jobba med splitstep och en kort baksving. Bra, vi ser att han har kort baksving och att han jobbar bra in i banan med ett fint splitstep. Snyggt. Och en sista. Bra. Vi ökar utmaningen lite. Och jag kommer använda mig av mitt racket för att öka lite fart på bollen. Men det är samma princip som innan. Ja. Bra. Snyggt. Tydligt och bra splitstep. Och han faller in i banan. Jättebra. Snyggt. Sista momentet står jag på den här sidan. Och nu kommer jag slå mer likt en serv. Vilket innebär att Filip kommer ha mindre tid att förbereda sig för slaget. Bra. Ni ser att han har lika mycket tid. Då måste han korta ner sin sving. Bra, Filip. Bra. Tre viktiga saker att tänka på när vi returnerar en serv är att vi dels gör ett splitstep, att vi sedan har en kort baksving och att vi jobbar in i banan. Tack för idag. Vi ses i hallen.